Coño. Vad fin han är med håret. Thank you.
Spottar han ansikt. Eller han fick då. En sista fuling. Hon vill se en sista. Kallar du mig för Melius? Emelius. Nej. Så hon har hälsat dig. Hälsar jag? Det är sista fighten. Håll till godo. Jag måste hålla. Hon blir sin favorit och jag blir min favorit. Let's go! Oh, oh yeah! Precis som jag sa. Olas favorit mot min favorit. Are you ready? Fight!
spela också. Ja, dude.